Nu har vi kommit till början på 1800-talet, romantiken, och inom stilhistorien så pratar vi om ampir och i Sverige Karl Johans stil. Välkomna! Karl Johan gick mot Napoleon och efter freden 1814 bildades en union med Norge. Ja, kartorna fick ofta ritas om i Europa efter alla krig. I Tyskland föddes idén om en Volksgeist, att varje land hade sin egen art. Och det här bidrog till romantiken. Nu blev känslan och fantasin viktigare än förnuftet. Och konstnären betraktades som ett geni. Och 1800-talet blev romanens århundrade. Genom Jane Austens romaner och otaliga filmer och tv-serier har vi lärt känna ampiren. I England kallas Regency. Unga flickor knöt ett sidenband kring midjan på sina tunna klänningar. Så småningom åkte bandet upp under bysten och med en liten puffärm fick vi det typiska ampirmodet. Napoleon och hans inredningsarkitekter ändrade nyklassicismen till en romersk kejsarstil, ampir, en arkitektonisk och praktfull stil. Karl Johan-stilen blev som alltid i Sverige enklare och mer lågmäld. I Karl Johans och Desirées Rosendal finns inredningar från tiden. Röda salongen är inredd som ett romerskt krigstält. Här är deras slott Rosersberg. I det begynnande industrisamhället kunde borgarklassen ta för sig och fler fick råd att inreda och förnya sina hem. Möblerna målades inte längre och de byggdes upp med kolonner och pelare. Och nu fick sittgruppen mitt i rummet stå kvar. Tidigare ställde man ju tillbaka möblerna ut med väggarna när man använt dem. På auktioner kan man hitta prisvärda möbler och ljusstakar, speglar och amplar, både från tiden men också i ampirstil som alltså tillverkas senare. Och även allmogemöbler och enklare möbler. De gamla stilarna kom ju tillbaka under senare delen av 1800-talet. Ampiren blev populär igen ungefär efter 100 år som nyampir. Mycket av det som var nyampir kallar vi idag 20-talsklassicism eller Swedish Grace. Och det är väldigt eftertraktat. Så visst låter 20-talsklassicism eller Swedish Grace mycket bättre än nyampir. Och nu mera vill man ju ännu hellre tala om art deco. Men vare sig vi säger nyampir eller 20-talsklassicism så är det ju så tydligt att det är en klassicism som går tillbaka till antiken via ampiren. Och det syns tydligt på de här bilderna från Rom. Över ampiren. Och till svenskt 20-tal. Ser vi några likheter med ampiren idag? Det höga klänningslivet är väl borta nu, men puffärmar kan vi ju se. Och är inte frisyrerna lite lika? Med tofsar och lite lockar kring ansiktet. Den här stolen tycker jag om. Och den kallas ofta sengustaviansk, men när den har svängda ben får den heta Karl Johan eller i ampirstil.
När jag var i Antikladan häromdagen såg jag många trädgårdsurnor. Såna här i ampirstil verkar väldigt populära.